Vad är det för något? Pengesjokolader. Pengesjokolader. Pengesjokolader där också. Oj, 200 euro. Hej Olivia! Mamma, Chokladbokstäver. jag får chokladbokstäver. Jag vill åt Nej, men, vad är det? dem. Vad är detta för något? Socker till Olivia. Socker till Olivia, mamma. Åh, så söta! Det tränger du. Oj, oj, oj. Varsågod. Varsågod. Ja, varsågod. Mamma, Oj, fick du ägg? Vad står det där? Gratulerar med dagen. med dagen. Den har mamma laget. När mamma lagar. Och så må vi ikke åpne den. Den må være der. Ja, den må være det. Og da skal vi Ta korte klipp der. Nei, men hva er dette da? Rosépeppar! Det har man til maten.